Tjena Marcus Nyman och välkomna till en ny sån här jäkla video som jag brukar göra på den här kanalen av någon anledning. Vi har med oss Matilda här. Du glömde nästan bort mitt namn. Så vi hade i alla fall tänkt att köra Worms WMD. I alla fall, vi hade tänkt köra detta och det är helt enkelt jag som är Stenåldersgatan som lag. Vi kommer vara 8 karaktärer allesammans. Och sen har vi CPU2 som är mördare helt enkelt. Det här är datorer helt enkelt, bara för att lägga till lite random grejer. Lite spänning. Lite spänning i Sverige. Och sen har vi Pando som är du. Det är jag. Let's go! Och mördaren börjar! Kul guy börjar! Step up. Fan alltså, kul guy mördar vinnaren. Då vinner ju. Om man mördar vinnaren, då vinner ju. Oj, vänta. Han försöker döda boven. Va? Han försöker mörda sig själv! Han försökte döda han som är bra där borta! Jaha! Men han råkade... Okej, här har vi livets mening. Okej, så där är jag. Där är Jakob. Och här borta har vi en rolig snubbe. Nu ska du döda förloraren. Ja du, nu ska vi se vad vi har till början. Det känns ju som att... Oh, förloraren, han är väldigt nära kanten där. Jag tror inte han gillar att vara så nära kanten. Nu måste jag kolla mina kontroller. Vänta, tar du gamla gubbenfrisyren? Jag tänkte ju nästan ta gamla gubbenfrisyren. Vi har olika kontroller nu, bara för att jag ändrar för den där och du ändrar för den här. Nu ska vi se. Man måste in den här och ut den. Okej, 30 sekunder. Jag kan klara detta. Nej, inte den! Åh, den fungerar! Okej! Okej, det är lugnt. Livets mening took care of den snubben alltså. Förloraren var det också! Livets mening var att förlora. Livets mening dödade förloraren! Okej, nu är det din tur. Nu kan du göra det. Nu är det nu är det bara options direkt. Okej. Nu jävlar ska jag mörda dig, pappa. Vad är det du har på huvudet? Är det typ en påse? Nej, jag råkar vara en gammal tant. En väldigt fin gammal tant. For your information. Som håller i granaten. Nej, men jag har ett örhänge där. Ska du döda pappa? Ja, jag ska döda pappa. Men du då? Döda inte pappa. Åh nej! Du bara kramar pappa i sätt. Ja, jag gillar pappa så himla mycket. Jag kände att det var dags att ge honom en kram. Jag har ju inte gett pappsen en kram på ett väldigt långt tag, förstår ni? Nu kan vi inte se namn, eller? Vad är det han tänker på så hårt som gör att... det är du som klickar. Så, okej, det är så rolig snubbe. Va? Ja, pappa vill döda mig! Han bytte till pappa! Pappa vill döda mig! Heter du mig? Nej, han vill döda du! Du, din jävel pappa alltså! Du vill ha döda, inte dig. Inte mig. Ja, exakt. Ja, precis. Sen. Du är sämst. Ja, där uppe är mamma. Men om vi ska take care of mamma. Okej. Okay. Ta hand om mamma. Vi ska ta hand om mamma. Varför har mamma en sko på axeln för? Nej, det är den! Fan, släda alltid två. Okej, hej då mamma! Hej då! Hej då mamma! Oh shit, jag vill inte fortfarande se mamma. Nej, va? Hon hamnade bara med en rolig snubbe och jag. Ja. Jag tycker det är bra mamma. Både mamma och pappa är kvar nu. Okej, dig är det nu. Ja, nu är det... Nu är det... Ska du döda silly man? Jag har väl inget annat val. Eller jo, det har jag ju visst. Jag har ju massa val här i menyn nu. Jag glömde alltid bort att jag har en meny. Vad kan jag ta för någonting? Ta en granat. Ja, du måste kasta över någonting nu. Ja, vi kastar över en granat va? Det var hoppa. Du skulle inte byta kontroller. Jo, vi skulle ha bytt kontroller. Det är bara så att jag... Boven kan... Ja, men jävlar! Boven okay. Kan ju också dö. Så det ja. Är... Han är ändå en bov liksom. Ja, men det är... Sillyman kommer ju ändå inte kunna göra någonting. Han är ändå bara för silly för att leva liksom. Jävlar! Ja, det var helt planerat.
Kul guy. Kul guy, kom igen, kör någon gång. Du får vara seg du är. Vilken jävla kul guy alltså. Det, man ska verkligen säga hans namn med sarkasm liksom. Han är en kul guy. Ja, han är så jävla kul guy. Vad fan ska han göra? Ja, han är ju bara kul guy. Ja, han är eld. Ja, okej. Nej, han bestämde sig för att bazooka var ett bättre val. What? What? Whoa. Det var ju fan sämst ju. Ja, oh, exakt. Han var skitnära att vara sämst. Ja. Mm, nu är det min jävla tur här. Mm. Okej, han som är bra, han ska göra någonting bra för världen. Enter Mary. Oh, okay. Ja, nu ska vi se om vi kommer ihåg vilken som är hopp. Det är den. Där borta har vi livets mening. Och där är roliga snubbar. Vänta, jag måste fan ta den här först. Tack. Ja, det är viktigt. Men boven... Och här kanske vi kan ta 2-1. Det hade kanske varit bättre. Alltså. Ja, jag tycker ju nog det va. Okej. Okay. Oh! Ta den där. Mamma är en rolig snubbe. Mamma är en rolig snubbe. Ja. Ja, nu är det jag som styr här. Kan du inte komma och ge det? Ja, visst. Det är min mech som står i vägen. Jag vill ju göra så här va? Here they come, ready the cuffs. Ja. Du kan hoppa in i mechen. Ja, men nu blir det bättre ändå. Så det är bra. Nu ska du ge den mellan oss. Det är Jakob och han som är bra. Du kommer inte gå ut där om du hoppar in i mechen. Nej, Jakob! Du mördade Jakob. Du mördade våra Jakob. Det är verkligen jag mördade Jakob. Ja, exakt. Du... Det är jag. Ja, exakt. Kan du mördade Jakob och du lär... Nej, inte du, jag. Ja, jag menar. Jag. Jakobs onda vän är kvar där nere på. Nu är en rolig snubbe. Vilken rolig snubbe. Han ska säga mörda han som är bra. Och titta, han tar mecken. Nej, inte han som är bra! Han missar ju långt. Han är sämst du. Ja. Rolig snubbe, lyckades inte mörda han som är bra. Nej. Okej, däremot så lyckades han ju skada honom. Mm. Så han mår ju ganska bra han med. Här är vi döden själv. Här har vi absolut ingen. Varför heter en av dina snubbar bara kol? Ja, du ska få se. Varför tyckte du att det var en bra idé? Du är bara att du kan inte ta kol på han. Hejdå. Det var ingen ändå. Ingen wishet it could seem. Ingen dog alltså. Ja, ingen dog. Ja, det är lugnt. Ingen dog. Here's a closer look at ingen dog. Ja, men det var ju ingen som dog så. Ja, här har vi alla. Ja, alla kommer dö. Alla och ingen. Ingen är precis dött. Så alla måste ju leva. Alla lever ju. Så det är alla lever ju, ja. Det är ju snabbare att ta sig fram med det. Ja. Nej, ska du ta kol? Jag ska ta kol på honom. Okej, det var ganska kul faktiskt. Nu är han som du tog kål på redan i graven. Gjorde du så bara för att skulle jag göra så? Nej. Du är en riktigt dummis alltså. Ja men är dummis. Oj. Han teleporterar, vilken jävla dum jävel. Han är bara dum. Fast han teleporterar till vinnaren. Men det betyder att han redan vunnit. Ja. Wish this would turn up sooner. Could this make a difference? Vem var det här? Jag vet inte. Kolla inte. Ja, det är någon. Någon. Okay. Oj. Nej, det är nästa nummer i alla fall. Okej, jag gör så här. Nej. Okej, okay, då ska vi se. Vem vill han här döda? Vill han döda alla
eller vinnaren. Eller, eller cool guy. Cool guy, jag heter cool guy. Ja, vi kör en homing missile på cool guy. Precis här. Så att han snubblar. Han snubblar. Okej, okay. Vi måste nog skjuta lite hit. Och här har vi, hejaho! Bam! Och han hamnar i höger. Han landar hos en rolig snubbe. Så cool guy och en rolig snubbe. Är vi hans bra? Ja, nu är du. Ja, nu är det jag. Vad är det? Ja, du. Jävla krångligt. Ja, fy fan vad krångligt alltså. Ja, du, alltså, du kan ju döda dig. Ja. Du kan döda dig. Tankvasser. Ja. Vet du hur den här fungerar? Ja. Du är fan redan i graven alltså. Ja, ska du ta kåvan? Vänta, jag vet inte alls hur den fungerar. Den åker bara rakt ner igen. Tills den träffar någon? Ja. Där kan inte de här borra i marken. Då så, men jag bryr mig inte. Du är redan i graven. Fan. Jag lyckades inte avfyra den. Nu har du bara 19 sekunder kvar! Nej, men off! Ja! Det är lugnt. I did it. Ja. Du kan inte döda han. Vilket antiklimax. Ja. Jag tänkte att han redan skulle vara i graven liksom. Jo, men du kan inte döda han, för han är redan i graven. Ja, det är som att försöka mörda en zombie alltså. Nu är det Silly Man som ska jobba här. Ja, bäst för honom att han är silly alltså. Man. Ja, hoppas han är silly och man. Ja. Oh, shit! Oh, okej. Okay. Han åker till boven. Eller det kanske är han som är boven. Ja, Silly Man kanske tar en vändning och är... Oj! Jävlar, han går på stort här. Fast han failade helt. Alltså han är ju... Alltså de är ju sämst. Jag har aldrig mött sämre bovar i hela mitt liv. Nej. Mörare då, de är ju mörare. Wow! Va? Wow! Du hans dog! Tanke var att döda du! Du dog! Du skadades. Åh! Oh, det är jag är redan i graven du vet. Så jag ska ta koll på alla. Nej! Hopp! Och in. Jävlar. Vilken jävla trickshot alltså. Jävlar. Vi behöver en replay i slow-mo. Ja. Och massa regnbågar och sådär tutor. Men den här snubben är fan inte bra alltså. Han är inte bra så han får en smäll. Gör det alla en smäll? Ja, jag gav alla en käftsmäll. Ja, det var först. Sämsta käftsmällen jag någonsin. Jag står för alla typen. Alla är redan i graven. Alla är redan i graven. Det är inte så bra att alla är bredvid döden själv. Jag vet inte vem det här är. Just det, det är vinnaren. Just det. Ja, I remember. Nu ska dummis få döden dö. Döden dö. Han har skor på huvudet så han är ju ganska dum. Oj, jag råkar hoppa. Fan. Så jobbigt det ska vara när man råkar hoppa. Det är fan jobbigt alltså. Åh, kom han ut? Nej, han kom till mamma. Ja, han kom till mamma, jag och alla andra. Ja, alla i värsta parten är. Det är där man ska kasta sin holy hand grenade. Alltså. Ja, eller sin armageddon. Ja. Silly boven. Silly boven. Han har gjort brott som är så silly att han är brottsling. Ja, han kommer gå emot dig. Jaha. Han kommer döda dig! Akta dig! Han kommer döda dig! Oh, han kommer inte alls döda dig. Nej. Eller han kanske använder vinden. Han kommer säkert döda ändå. Ja, exakt. Fast han... Sök. Han ville bara göra en röv i väggen. Men han är en boob trots allt. Ja. Okej. Dags att ta koll. Ja, du måste ju hålla lite koll. Dags att hålla lite koll. Där står alla och där borta är vinnaren. Kan jag kasta en hole i hand grenade så långt? Nej. Fan.
Jag menar, jo, försök. Jag tänker fan försöka. Det är dags att ta koll på er. Mad call snubben. It's about time you were caught, sunshine. Ja! Va? Du är inte så jävla kul guy anymore, mamma. Vad rolig snubbe. Alla jävlar. Det där var saftigt. Hoppas mecken sprängs. Det gjorde den inte. I den lådan ligger Weapons of Mass Destruction. Nej. Mm. Jag kan inte säga att det är du eller... Det är mig. Ja, jag kan inte heller dra något skämt om det. Men däremot tycker jag att säga att du dödade mig. Ja, jag ser. Så det var ju sånt jag tänkte. Ska du döda pappa nu? Ja. Jag tänkte mig att jag skulle döda pappa. Han tar och dricker lite te samtidigt som bara... Ja, men han är riktigt farsa. Alltså han kommer inte dö av att du hoppar på han. Nej, jag vet. Jag har en plan här. Min plan förstördes. Men jag har en ny plan. Nej, jag har ingen ny plan. Någon mina? Eller en holy hanger? Ja, det är fan sånt. Jag har en mina. Hejdå, pappa. Hejdå, pappa. Ha det bra. Vi ses på hotellet sen. Jag hoppas du är snäll. Mot era kunder som du lovade. Jakobs onda vän! Jag visste att han hade någonting i görningen. Han tänker på maskar. Varför är du så nära? Är det du som styr? Nej, det är inte jag som styr. Kan du inte zooma ut? Jag kan inte zooma ut. Ja, jag kan zooma ut, det är lugnt. Ja, då var det du som styr. Jävlar, han försöker döda själv. Jag zoomade inte in. Han försöker döda själv. Döda. Det är jag! Enter drillboat. Oh! Nu ska vi se om jag kommer ihåg knappen här. Den var det. Kom igen upp där! Fan, okej, vi kör åt det här hållet. Jag tänker borra er alla. Förutom han som är bra. Oh, nej, vad fan händer? Jag borrar ju ner. Upp för fan! Jag är inte imponerad. Det var det sämsta jag var med om. Ignorera mig, jag försökte inte alls döda allihop. Förutom jag överlevde. Ja, fast jag var den enda som tog skada. Det är dig nu. Ja, nu är det dig. Ryck upp dig. Nu ska jag döda dig. Nej, du ska döda dig själv. Nej, dig kommer inte dö, men jag kommer döda dig. Med holy hand grenade. Ja, jag vet att det här är lite risky och så. Det är jävligt risky, men om du tar boven och sillemän så fan. Det är värt det. Oj, det var hoppa. Okej, det är lugnt. Det är lugnt, jag är så gott. Of course it's an antique. Du sa någonting om att du gott är så. Jag gillar hur de kastar en dit och du kastar en exakt samma hål som de gjorde. Med sin onödiga. Ja, det är Lucas. I'm coming back from this. Den här jävla ön är full av mördare. det är fullt av mördare och livets mening och han som är bra. Och jag är också där. Han vill ta det, alltså han har mina i handen. Fast han glömde av vad han skulle göra liksom. Där, vi kan zooma in lite. Jag vill se vad jag gör. Hej mamma som dödar jag! Ja. Jag överleder på ett HP! Fan, den här snubben är sämst. Han ska döda vinnaren. Han som är sämst ska döda vinnaren. Okej, hur långt behöver vi skjuta iväg för att det ska ske? Men kan vi skjuta något annat sätt? Nej, det håller fan lätt. Okej. Vinnaren är död nu. Oh! Jag tänker ta den här istället. Vinnaren kan vänta. Om jag får ner den här där. Då är det en match made in heaven. Vänta, 2 sekunder. Ja, 2 borde du va? Okej. Time always catches up with criminals. Nej! Eller jo! Oh! Shit!
Jävlar, det där var livets mening. Nej, nej, han som är bra! Han landar med Jakobs onda vän. Jävlar rolig snubbe. Han är fan livets mening 42, fast. Ja. Och din mamma kommer säkert döda mig. Det är 1-2. Instant replay. Här har vi det i inzoomad version. Jävlar. Jävlar, ja. Folk som dör. Fast jag överlevde, så det är okej. Och han som är bra kommer dö av Jakobs onda vän. Ja, ja. Slimline-telefon. Åh, nere i dödshålet där alla försöker kasta sin holy bomb. Där lägger vi ett vapen av mass destruction. Det är för bra alltså. Ja. Nu är jag trött på eran bullshit. Oj. Alltså varenda gång. Jag lär mig aldrig. Jag är trött på din bullshit. Nej, mamma! Nu kommer mamma hon döda livets mening. Boom. Jag hoppas livets mening kan dö någon gång. Men jag är en rolig snubbe. Ja, jo. Så det är okej. Ja, här har vi pappa, ja. Pappa, döda mig inte! Han är redo att döda. Döda inte mig! Han vill döda du. Nej, men du kan dö. Va? Han bytte! Va? Nej! Han tog fram ett får för att lura oss för att sen döda vinnaren och han som är sämst. Ja, det var ju ganska sämst att han dog. Han landade mellan Bubben och Silverman. Ja. Bubben och Silverman. Och så kommer det liv på skorstenen. Åh! Wow! Ja! Jakobs onda vän! Så siktar du bara bazooka mot honom. Ah, här får du en handshake som aldrig förr. Hejdå. I'm nej. Too old for this shit. Det var han som var bra. Alltså jag gillar hur du är en så gammal man och jag är en gammal kvinna liksom. Ja, just det. Alltså. Och det blir verkligen jag är en gammal kvinna. Ja, fast alla är gamla kvinnor. Ja, alla är ju det i grunden. Du är mellan döden själv och han som rör dig i graven. Och din häst. Och min häst. Jag tänkte också döpa mig själv till någonting med häst faktiskt. Åh. Oh. Ja. Tror jag du gjorde. Ja. Din häst är med i spelet. Vilket liv har du nu? Mycket liv. Jag vill inte prata om vilket liv jag har. Det är ungefär som Fight Club. Man pratar inte om Fight Club liksom. Nu står du på den här. Du har en bananabomb kvar. Ja. Jag har allt kvar. Nej, du kan inte skjuta mig i din häst. Ah, alltså, du får fan lära dig. Du hoppar hela tiden och ändå klickar du samma knapp. Va? Ja. Han hamnar ju döden själv. Ja, han är ju död. Din häst. Döden, din häst. Står ni? Nej, rolig snubbe, don't do it! Han kommer ta jag. Ja, jag kommer klara dig tillbaka. Eller tar han som är bra? Nej. Han som är fan, bra han har bomb! Osh! Fan, vad han skräms. Ja, verkligen. Plocka fram alla vapen som finns. Han ska ta livets mening. Han vill inte ha livets mening. Fan vad många olika saker han gör. Vad fan är det där? Jag vet inte, det brinner. Men vet han inte att jag är ett fordon? Tydligen inte. Vilken rolig snubbe. Ja, han är en jävla rolig snubbe alltså. Han är en jävla lirare. Nej, va? Det sprängdes! Han visste att livets mening skulle falla ut ur. Han visste att livets mening skulle dö en dag. Ja. Jag gissar vem som leder då. Om inte Pandu! Nu kommer döden själv här. Ja. Han kommer döda alla. Han kommer fan döda alla. Ja, han ska fan döda alla. Let's go! Holy shit, vad alla flög. Oh! Oh my god, jag blev räddad! Jävlar, han hamnade rakt i röven.
Jag sa ju att drömmar var bra att ha ibland alltså. Alltså jag gillar att du står precis emellan mig och dig. Hur vänder man på sådär? Hur fan gjorde du? Jag använde döden själv. Ja. Jag är ju redan i graven. Han går inte döda, han är ju redan i graven. Oj, nu tog du bort din namn. Oj. Fan! Alltså! Att jag alltid ska trycka på fel knapp! Det är PlayStations fel! Allting är PlayStations fel! Ni skulle bara veta hur komplicerat det är med de nya kontrollerna nu för tiden alltså. Ja, det finns massa grejer. Men det finns ju två olika knappar här. Det finns en som man skjuter med och en som man hoppar med. Det är helt helvete, det går inte. Det funkar inte så. Nej. Du vill att båda ska vara på samma, man ska hoppa och skjuta på samma knapp. Ja. Så ska man hoppa då, fan ska du skjuta så. Jag vill ha kontroller som ser ut, liksom, tänker så här. Och så ska det bara finnas liksom en knapp att trycka på. Och så trycker man på den knappen. Och så skjuter det liksom. Ja. Han försökte döda dig och du. Dig, du och mig försökte han döda. Ja, dig, du och mig. Dig, du och mig. Och alla förmodligen också. Alla andra. Ja, alltså. Okej, din häst vill ha revansch. där vart är vinnaren. Han ska fan dö, men först så ska jag ta dem här. Ja, klart du ska ta dem. Det är bara ingredienser och skit i. Och en turret! Ja, det är för sig ganska kul att ha en turret. Nej! Säg att det är svårt med alla knappar. Okej, vi kör... Alltså en sentry gun, alltså. Sentry gun. Kan vi få den här hela vägen? Ja, men det borde vi kunna. Vi kör. Men nej, ta inte alltså redan i graven! Ta dörren själv! Kom igen, fåret! Nej! Fåret! Okej, försök igen! Nej! Fåret! Kom igen, ta dem! Yes! Fan! Nu är jag verkligen grav. Han grävs i egna grav. Ja, han har grävs i egna grav. Han är ju gravgrävare på heltid. Wow, shit. Nu är vinnaren här alltså. Och vinnaren här är här för att vinna. Ska du döda döden själv? Jag vill ju inte göra det, va? Du har en bananabomb alltså. Ja. Nu ska vi sätta den. Oj. Allas namn försvann. Ja, i några sekunder. Ni såg ingenting. With the power of editing! Oj, det var det, fan! Jag gör det inte ens med flit, ju! Nej, inte han så rädd i graven! Han går nästan ner i graven. Ja, han går nästan ner i graven. Han dog 250, vem som jävlar, helst hade det? Jävlar alltså! Jävlar. Ja, här får man se en episk alltså, replay. Hej. Bara för att se mina skills, hörrni, alltså. Ni ska se mina skills. Jag älskar att han som redan är i graven, precis hamnar i graven. Jaha, exakt. Och kolla! Landar rakt på mig. Ja, din gravstenen landar rakt på mig alltså. Alltså varför är han alla där nere i hålet? Förstår inte. Ja, oh, shit, det är boven! Fan vad långsam du är, boven! Åh! Oh. Vad ska han göra nu då? Han har en bazooka i handen. Mm. Han planerar att skjuta in i väggen. Han har, vad fan det där är nu? Clusterbomb! Sämsta bomb i spelet. Den vill han kasta. Nej, han har är ju sämst, så att... Ja, han ska döda han som är sämst. Vad fan är det? Va? Va? Ja, han siktar på handen uppe fast han var sämst. Ja, han var sämst. Alltså, livets mening som han dör är våra. Vi har för lätta fiender. Det här är inte bra. Det var ju fan sämre än mig på spelet. Ja. Ja, du som är jag. Jag vill inte dö idag. Du är död nu. Jag dog. Så länge han som är bra överlever så är det bra. Ja, och sen har vi han här, den här roliga snubben här. Han ska fan få ett skott i ryggen, men han kan också dö. Hejdå. Jag är inte rolig längre nu när jag är död. Men det är inte han som är, det är inte du som är rolig heller, det är han som är rolig.
Han är en rolig snubbe. Jag är bara jag. Exakt. Åh, oh, vi behöver en replay på det där! Nej, jag vill inte ha en replay. Det tog så jävla lång tid okay, för dig att tänka. Det ligger så mycket gravar i den dödsgraven här nu. Ja, dödsgraven alltså. Du leder faktiskt. Jag vet, jag har ledit hela tiden. Och en obelisk har du bredvid dig. Ja, det är bäst. Klusterbomb. Tänk inte ens tanken. Jag tänkte tanken. Vad skulle du göra åt det? Åh jävlar, han har sitt hål. Man kan ju säga att han har grävt sin grav. Oh! Alltså! Oh, hur många gånger går det fel på det? Jag vet inte! Åh, oh, den blev bra. Ja, han gräver sin grav med en likadan in. Ja, pappa, du kommer dö! Oh, shit, you're nu kommer going down! Literally, alltså shit. Han nu går ju faktiskt down. Ja, fast nu kommer det någonting annat som kommer gå upp. Vatten? Vattnet kommer gå upp, ja. Uh-huh. Pappa kommer drunkna innan, before we know it. Du kommer också drunkna. Så alla mina gubbar är uppe, dina är längst ner. Om jag menar att du kommer drunkna. Jaha, det menar jag. Vad gör pappa egentligen? Jag vet inte, pappa gör alltid såhär konstigt. Men han har en sko på huvudet och allting. Han vet fan inte hur man sätter på sig skolan. Vad fan gör han? Ja, ah, han dödar mig. Ja, ah, han dödar mig. Min grav! Det var han som rävade mig i grav. Han som rävade mig i grav. Ramlade ytterligare en grav. Han begraver ju däremot inte gravstenarna. Nej. Men det var ju farsas grav som vi tidigare. Ja, ah, just det. Sant. Okej, här har vi dem. Fast vi har ju också dig. Alltså, döda inte dig. Dags att lägga ut en sån här. Det kommer inte funka där ens. Där sätter vi den. Gött. Ja, men det, om du försöker rymma därifrån och du flyger så kommer du bli pepprad i luften. Ja, men det är synd, för dig. Ja, det är jävligt synd för dig. För att jag har ju en... Du har ett får. Har jag inte en teleport? Eller har jag jo, den är. Här. Det där är fusk! Nej, jag teleporterar mig upp hit bara. Teleportårta. Där! Ja. Skojar du? Alltså! Travel in comfort. Jag skulle vilja säga att det där är väldigt comfortable. Faktiskt. Ja, han som är bra kommer fan dö. Ja. Det kommer du med. Mördarna! Jag hade kunnat döda båda de två för sist. Ja. Jag hade bara kunnat sätta ner i centrum så hade de båda dött. Ja, fast de är sämst. De kommer skjuta sig själva. Ja, ah, där! Silly man alltså. I'm worthless. Ja, oh, det är fan nej, sant. Nej, han som är bra du! Jag kommer vinna det här tack vare det alltså. Livets mening har sagt att jag kommer vinna det här. Är det du nu? Var det jag? Hallå? Jag vet inte. Those night shifts take it out of you. Vem är jag? Tror inte du är någon. Men jag ger ju någon. Antar att du är han som dog fast det buggar sig typ. Kan jag göra såhär då? Nej! Du skiftar gubbe. Jag hoppar fallskärmen, det är bra. Hoppar över min tur. Justice takes time. Ja, tiden kommer ju gå ut, men jag vet inte vad jag är. Alltså, det är bara att sitta tillbaka och vänta. Du är lost at sea. Åh nej, du dog. Du drunknade. Jag vet inte ens vem det är. Det här är ju, vad heter det, alla. Här. Man kan ju säga att det där var ganska skitigt hopp.
tur när jag gör shit jokes alltså. Du ser jävla skit alltså. Du dör av silly man. Wow, du kan inte råka hoppa där! Sämst. Suspect seems to be having difficulty aiming. Ja, okej. Okay. Fine. Boven. Kan inte Boven döda sämst nu? Eller är han sämst på döda kanske? Jag vet. Förmodligen. Han lägger mina här. Mm, kom igen, lägg ner mina nu jävla gång liksom. Han kommer ju döda sig själv också. Han är dum i huvudet. Hej. Hej på vän. Ni gosar, vad gulligt. Livet med, ni kommer drunkna! Åh nej! Den där andra jäkeln som heter mig eller någonting kommer drunkna också. Ja, ja. Nej, nu får vi ta ut vinnaren. Nej! Vinnaren dog inte! Jag tar hand om dig. Vinnaren kommer vinna! Woo! Dör den själv när var du? Ja. Dör den själv kommer det. Jävla pappa dog! Åh nej, pappa och mig! Pappa drunknade. Nej. Och livets mening också. Livets mening drunknade. Hör du hur allvarligt det låter? Ja. Nej, du kan inte ta en mech från döden själv. Nej! Dö dig själv! Kan inte dö själv! Ja, det är väl det som säger hej nu då, din häst. Alltså, ha det pris! Vi skickar kameran hit bort. Nej, jag skulle bara kolla vem fan som levde av dina snubbar egentligen. Det var fan ingen av dem. Fan, alltså, dig, alla och Silverman och Boven. Jo, det är, en, det är ju en som lever i Boven. Men alla andra är döda. Mm, fast alla är inte döda. Nej, men alla andra är döda. Åh oh, nej! Wow! Alla är döda! Alla är döda! Alla är döda, man. Mördarna kommer fan vinna. Du måste ta detta nu. Jag har ju bara koncentrerat mig på att ta dig ju. Jag är samma här. Vi måste bara döda mördarna. Har vi någonting bra? Punkbuster. Airstrike har inte jag använt den. Men vad är det fan bra? Han kan definitivt. Det tycker jag med. Det jag beställde ett flyt. Det var bra eller? Oh, brinn! Han brann inte. Fan. Han flög inte sig i eller någonting. Nej. Han har inte insurance. Nej. Jävlar, det är nästa. Vad fan ska han göra? Ja, han kan ju... ja, till exempel inte göra ett piss. Eller blowtorcha sig lite uppåt kanske. Det var långt. Ja. Det var tillräckligt långt. You have a monopoly on sucking. Time to invest. Vad ska jag göra nu? Vad ska Boven göra? Tänker han döda Silverman? Tänker han döda dig? Tänker han döda alla? Nej, just det, de dör alla. Ja, de dör alla. Ska de döda andra? Du är sämst. Ja. Ja, jag är sämst. Va? Wow, han ska döda dig. Han är ju inte döda dig. Nej, men han valde att döda dig. Nej, inte okej. Okay. Inte okej okay att döda dig. Nej, fan inte okej okay att döda dig. Wow, det här är sämst. Nu är det sämst. Den här snubben får typ offra sig nu. Ibland är det sämst att vara den sista. Ja du, han får offra sig.
Nej! Första gången jag råkar göra det. Haha, det är inte bara jag som råkar göra det så länge. Jag försöker hoppa, men det går inte. Oh! Oh! Det var ju snyggt ju! Det kan ju inte få en repris för det. Åh, vad dog nu? Jag fick ner! Jag dödade hela laget där! Vilken jävel! Och det var inte repris på. Repris. Fan alltså. Ja, du aktiverar först. Och sen drar du den här. Ah, jag trodde det var allt. Jag bara, fy fan, det är så pointy alltså. Jag vet inte om han har det samtidigt. Alltså, okej. Okay. Det är okej. Nu är min hero. Okay. Jag kan verkligen aldrig lyckas med sådana grejer alltså. Wow, en ny tank! Oh shit! Det är det som, det är tanken som räknas. Ja, exakt. Det är tanken som räknas där. Alltså, vinnaren kommer ju dö! Jag är så himla ledsen att jag inte lyckades med det där. Han är bara sämst. Han kommer ändå dö sen. Varför kan jag inte röra mer? Åh, du är så... Ja, du är så... Alltså jag förstår inte, hur kan jag misslyckas så grovt med allting? Har jag gjort liksom? Hejdå! Wow! Här har du din nya tank. Tanken som räknas. Vinnaren dog precis, då finns det bara förlorare kvar. Åh, fan. Och där dog de två. Ja. Fan, jag trodde du hade mig där ett tag. Du låg etta med typ... Alltså jag låg etta typ hela gamet ju. Jaha, exakt. Fan, jag... Det var en väldigt kort låt. Väldigt kort, ja. Okej, okay, jag gjorde 2000 i damage. Jag dödade 14 maskar. Jag dog 7 maskar. Du dödade 4, dog 8 och... Jag var i alla fall bättre än mördaren. Du var en medic, du tog mest medpacks hela tiden. Jag är topworm. Antagligen var det någon snubbe som var vinnare, fast inte vinnaren utan... Ja, han var bara vinnare. Ja, det där var allt, så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar den här videon så får ni gärna ta och tumma upp. Det var lite kul. Eller? Om ni inte gillar så får ni gärna ta och tumma ner. Ja, hej och välkommen. Jag vet inte varför jag sa det, var mina föräldrar som köpte den här till mig. Min hand idag. Jävla Malta, tack så mycket för att kolla. Och tack så mycket till Matilda som var med. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då!